Tjena bloggen. Idag så har jag varit i skolan. Och det börjar bli så mörkt nu också. Så man blir så himla trött. Jag har varit på sommaren hela tiden och ja. I alla fall. Pojkar. Och som vanligt. Var knäpp i skolan. Nej, men ja. Jag och min klass har lite roligt. Vi kollade i skolkatalogen idag och så brukar vi rita. Så var det massa som ritar på tavlan idag. Vi är lite busiga i min klass här då. Alltså jag kan aldrig vara seriös med sånt här. Jag vet inte, jag kan prata som en ekorre. Jag är så duktig så. Ja, men ni får ha det så bra allesammans. Jag ska väl fortsätta ligga här i soffan. Kanske jag ordnar lite te och går och lägga mig tid för jag sov dåligt i natt så jag är sjukt trött. Håller på att somna hela eftermiddagen. Puss puss!